Livet kan vara som en trevlig resa, men ibland händer riktigt tråkiga saker. En försäkring är som en kudde som dämpar konsekvenserna av en olycka eller om du förlorar jobbet. Då slipper du använda sparpengarna för att få vardagsekonomin att gå ihop. Så hur ska vi tänka om försäkringar? Personförsäkringar gäller dig som person, som till exempel en sjukförsäkring. Med en bra försäkring går ekonomin ihop även om du blir sjukskriven. Eller om en av er blir av med jobbet och får en kraftigt minskad inkomst. Med en livförsäkring kan du se till att ni inte behöver flytta om en av er skulle gå bort och ekonomin blir tuff för den som är kvar. Sakförsäkringar är kopplade till dina saker, till exempel hem- och fordonsförsäkring. Speciellt viktig är din hemförsäkring, som ger dig ett bra skydd om det hemska faktiskt skulle hända. En del av försäkringen genom jobbet och tror att det räcker. Men i de allra flesta fall behövs privata försäkringar som ett komplement. Har du luckor i ditt försäkringsskydd? Gör vår trygghetskoll. Då tittar vi på en försäkringslösning för just dig.